börjar säsongen med det hetaste av de hetaste mötena mot Djurgårdens IF som vi slog ut i Svenska Cupens semifinal i förra avsnittet. Lagställningen, eller formationen kommer vara så här. Jag står upp i målet, inga konstigheter där. Ackerman, Scholl som mittbackspar, Davoud Ikia, Karlsson och sen nyförvärvet Victor Wanyama kommer in som halvback, 33-åriga kanadensan som han har blivit efter 5 år i Montreal. Som jag trodde var Kanada, men det stod USA, konstigt. Höjholt, Apollis, Gustafsson, Erik och Caboret på topp. Mattias Christensen är tyvärr skadad i 4-7 veckor. Frågan är vilken vad för spelare han kommer vara när han kommer tillbaka. Inte så att han har skrämt spelare med sin speed sen han kom till föreningen. Men man vet aldrig. Det kan vara det där lilla som är skillnaden mellan en fantastisk spelare och en medioker spelare. En bollmottagare är väldigt viktig i den här formationen och taktiken. Så att vi får se hur det går nu med en djupliggande forward. Det gick inte jättebra i Svenska Cupen fram tills att vi höll på att ändra och grejer. Så att vi får se hur det går. Djurgården, alltid tuff match. Vi vill ju börja den här säsongen på absolut bästa sätt, men det vill han också. Alexis Logbo på topp, Falenius, Mulugeta, Hjärtudal, Mölver, Melland, Lucas Sosa, Falodiouf, Galesic, Samuel Dahl och Sidklev i målet. Han har ju sålt Kalif Jävla för 100 miljoner till Liverpool. Och sen får han låna tillbaka honom också. Vi har ett första läge i matchen. Det är vi som har bollen. Jag vet inte om det är positivt. Det verkar inte vara. För vi blir av med den. Och här kommer Djurgården med sitt tiki-taka. Men Zetterström har inga problem att ta den där. Men det var slarvigt spel. Och det gillar vi inte att se. Men här kommer Davoud Ikia. Vi börjar med bollen ännu en gång. Som sagt, jag vet inte om det är positivt eller negativt. Caboret till Apollis. Som har bra acceleration, finess och lite allt möjligt. In till Carl Gustafsson. Som skjuter i ribban. Och det är riktigt fin aktion av Apollis som jag har höga förväntningar på. Och där kommer en frispark som styrs ut av Sidklev och vi har vaknat till liv efter en liten seg start. Och istället är det Djurgården som börjar med bollen i denna highlight. Och det är Mulugeta, Alexic bak till Diouf. Och kan vi hålla dem här så är vi nöjda, men jag vet att Sosa kommer vilja slå den där bollen bakom backlinjen. Eller mellan, de vill ju bara slå den i djupet, precis som vi också vill. Hjärtudal, Gustafsson, vilken brytning, upp till Erik. Som djupliggande forward, kan han skapa någonting, han driver med bollen. Vi har 2 spelare med honom, vi har 4 spelare med honom. Erik går själv, han går själv, in till Caboret. Och vilken räddning av Sidklev, det var en bland det värsta jag sett räddningsmässigt. Vilka reflexer, men jättefint av Erik och... Wanyama, Erik! Åh, vilket läge! Och det är tryck nu. Vi knackar på den berömda dörren. Hallå, vi vill komma in här. Offensivt inkast, Davoud Ikia in till Apollis, med lite finter. Caboret, han kan inte missa! Och det är hans första mål för föreningen. Caboret, välkommen till föreningen. Jag vet att du typ är klar för Hammarby i verkligheten. Vilket är otroligt, någon spelare som jag bara hittar i Osek Mimosa. Så är han klar för allsvenskan. Men Apollis med lite finter. Och ja, vi får ju nästan stå på mållinjen och måtta in det där skottet. Och jag måste nog säga att det är vi som har börjat bäst i den här matchen. Och hörna, Davoud Ikia, Erik, Apollis, de nickar bort den. Aj. Men Wanyama är där. Dock får den tillbaka sen. Och om det är någonting de kan, då är det kontra, så jäklar vad snabbt det kan gå. Och här kommer Mulugeta och där hänger inte Wanyama med. In till Logbo som nickar ut. Hörna, Davoud Ikia. Är det ett läge? Ingår den i alla fall. Den är på främre. Rensas bort. Har vi den? Hallå? Vad gör vi? Jag kan inte låta Mulugeta plocka upp den. Och istället känns det som att Djurgården kommer skapa någonting väldigt farligt här. Falenius, Mulugeta. Till Falenius djupet och... Oh, han träffar klockan i ribban. Men det är offside. Apollis, det slutar inte med lägena. In till Erik i boxen. Ut till Caboret som petade förbi. Höjholt, Scholl, Caboret och ett till i ribban. Vad är det som händer? Det är läge, det är ramträffar åt båda hållen. Vi startar ett läge nu i 60 minuten typ. Widell Zetterström med bollen. Vi kommer försöka spela oss ut från backlinjen. Jag tycker inte han har så jättehög press på. Så Hallberg som har kommit in i halvtid upp till Erik.
Kan vi skapa någonting här eller kommer vi bli av med den? Gustafsson till Wanyama som spelar halvback. Rutin, rutin är det. Erik till Gustafsson, Gustafsson, Gustafsson! Vilket mål det är! 2-0! Djurgården, det är väldigt tyst nu. Det är väldigt tyst. Svaret kanske inte... huset inte faller in just den. Nu har han ändrat till sin BP-taktik, tror jag. Som han inte... Eller jag är inte... Nej, kanske inte. Men han har snackat gott om sina andra taktiker. EC är fri. EC... Vad håller de på med? Vad håller de på med? Jag fick gå till 2D för mitt spel laggar fruktansvärt mycket. Säg inte att hålla på att krascha. Säg inte att hålla på att krascha. Det gör det inte. Men det laggar jättemycket. Och då ser det i alla fall lite bättre. Cabaret är fri. Cabaret är fri. Är det offside? Det luktade offside. Det luktade offside. Det är offside tyvärr. Men vilket spel annars. Omar Forsson med assisten. Ja, det är inte långt ifrån. Det är inte långt ifrån att vara 3-0 där. Apollis med frisparken. Varför har vi så många spelare uppe? Varför har vi så många spelare uppe? Djurgården kan fortfarande komma in i den matchen. Det är jag säker på. Hallberg med en jättebra tackling. Men det är inte tillräckligt att få tillbaka den. Dahl, Lövgren, Dahl. Till Logbo, en jättefin yta. Logbo, Scholl nickar bort den. Forsson, ska vi kontra Lindahl ute på högerkanten. Vi har spelare framåt, vi har spelare framåt. Omar Forsson, han är pigg, han är fräsch, han är ung, han är livlig. Och Lövgren tar den lite för enkelt, kan jag tycka. Dahl, nu ut till Faye på vänsterkanten. Faye får springa helt fritt, in till Falenius, till Logbo. Och Logbo sätter den. Är det offside? Det tror jag inte. Det är inte offside. Hellskotta också. Hellskotta, hellskotta, hellskotta vad det här inte känns bra just nu. Det som kändes så bra känns inte lika bra längre. Vi kommer få göra någonting sånt här. Vi kommer backa tillbaka mer. Vi kommer, ja du, vad kommer vi göra? Du kommer få gå ut och sen sätter vi in Gesa David Tori. Och sen låter vi dem att två vara på topp. De är så starka på att komma tillbaka ifrån underlägen. Och de har så mycket bra spelare på bänken och bra offensiva spelare. Jag hade varit så besviken om vi släpper in ett nu. Och den nickas utanför. Det är, tiden går alldeles för sakta. För min smak. Alldeles för sakta. Och det är en hörna, men jag tror att det är för att han håller på att fixa i 89:e minuten. Kom igen, Lars Burm! Kom igen! Herregud, hur kan vi tappa så här mycket? Men det är för att han håller på att göra ändringar. Han är en bra manager. Kom igen, klockan tickar upp mot 94:e. Blåstoman, blåstoman, blåstoman! Kom igen, vilken vinst! Och det är helt rättvist. Statsen är helt klart i vår favör. Så är det bara. De satsade ruggigt offensivt i slutändan. Men vi kommer nu spela till 10 matcher off-cam. Och sen får vi se var vi ligger i allsvenskan. Helt enkelt. För första gången under den här save så känner jag faktiskt en viss press. Första testet blev ett tufft sådant. Borta i Smålands derbyt mot Värnamo. Slutresultat säger 1-4. Men hade kunnat sluta hur som helst. Vi vinner sen inte på 2 matcher. Efter ett kryss hemma mot Häcken. Samt en förlust mot Trelleborg! De har 4 poäng efter 10 matcher. Ja, så var det med den vinsten mot Djurgården. Vi studsar dock tillbaka med 2 blytunga vinster. Först mot Mjällby, sen mot topptippade Elfsborg som vid tillfället låg 1. Spelet såg dock inte lika flytande ut som det tidigare hade gjort. Och vi kom med nöd och näppe hem med 1 poäng från studenterna efter 2 sena mål av Erik. Säsongens andra förlust kom tyvärr mot AIK på bortaplan. Och vi var i ärlighetens namn helt utspelade. Här stod vi vid ett vägval, kändes det som. Skönt för oss som mötte dig i Göteborg som vet hur man skiter på sig med självmål från båda mittbackarna. Och sedan i Lars Sätras återkomst städar vi av Hammarby med 1-0 efter ett snyggt mål av ingen mindre än Omari Forsson. Sammanfattningsvis har det varit en väldigt bra inledning på säsongen som egentligen inte går att klaga på. Vi ligger på en tredje plats, 2 poäng efter Djurgården som har spenderat. Ska vi gå in och kolla en liten snabbis på vad Djurgården har spenderat och bara få det i perspektiv. Ja, de har faktiskt bara spenderat för 97,5 miljoner. De har faktiskt sålt för 100 miljoner, men det är en spelare som de har tillbaka på lån.
Sen har de värvat några riktigt bra spelare och stora talanger, och jag vet att han har more to come. Så att vi bara lägger 2 poäng efter att vi har spenderat så mycket som 10 miljoner är en bedrift, definitivt. Victor Wanyama har ju pratat om, men vi har faktiskt 2 spelare till som kommer in, och det är Enes Sinemre som kom in på ett lån till slutet av säsongen. 17-årig turk som jag verkligen tycker ser fantastisk ut. Han har matchavgörande egenskaper som bra teknik, bra bollmottagning, finess, spel utan boll, speluppfattning. Saknar lite fysik och så, men han är bara 17 år. Kommer hit till slutet av säsongen som sagt, och förhoppningsvis kommer det bli en förstärkning. Och sedan någon som jag är väldigt spänd på att se, och som skulle kunna vara ersättaren till Lars Sätra på lång sikt, det är Xavi Ruiz. 18-åringen kommer från Athletic Bilbao, eller Athletic Madrid, Atletico Madrid, och är en proffsig 18-årig som redan nu är en stabil spelare för allsvenskan, skulle jag säga. Han är lång för sin ålder, 1,94 för 18 år. Bra markeringar, passningar, tacklingar och huvudspel. Med 15 i positionsspel, vilket jag bara absolut älskar. Han kom in på en ganska, inte allt för tufft kontrakt för oss. Så att det var no-brainer. När vi fick klart med honom så var det, ja, det var så fantastiskt. Så att nästa avsnitt blir Svenska Cupen-finalen. Så om jag inte har liksom uttryckt mig rätt under videon eller förra videon, så är det alltså, vinner vi den, då blir det Europa. Förlorar vi den, så blir det inte Europa. Och då blir det troligtvis Europa nästa säsong, för att vi har fått lite Europa, nya Europaplatser, tror jag, inför den här säsongen, för att lag har gjort bra i Europa. Men tack för att ni har tittat, och har ni kommit så här långt så ber jag er, om du är inte prenumererad på kanalen, prenumerera. Vi försöker nå 2000 prenumeranter innan årsskiftet, och då behöver jag din hjälp. Så prenumerera på kanalen om du inte har gjort det, så kommer du inte missa ett enda avsnitt. Du kan sätta på en sån där liten notis, klicka på klockan, du vet. Så får du en notis nästa gång jag lägger ut en video, så att du inte missar Svenska Cupen-finalen och resten av den här serien. Tack för mig, ha det jättefint. Tja tja.